Föredrag av Mogens Möller den 18 september 1978 i Malmö. Ämne: Vägen till fred. Till det första Martinus föredrag här i Malmö i den här säsongen. Och jag skulle bringa en hjärtlig hälsning till alla från Martinus i Köpenhamn. Det är ganska länge sedan jag har försökt att prata svenska, så det blir kanske lite svårt för mig ikväll, men här i Malmö har man ju inte svårt att förstå danska heller. Så det går nog. Ämnet för mitt föredrag ikväll är krig och fred. Och jag kallar det början till fred. Och jag skulle gärna vilja starta med ljusbilden med detsamma. Ja, det går väl bra att se det. Bilden jag startar med här har jag lånat från ett stort verk om nationernas historia. Och man ser ju här att nationernas historia är en mycket krigerisk historia. Vi ser här alla dessa krigsherrar. En Caesar, en Napoleon och vad de nu heter allihop. Som drar fram. Dessa segrande. Och resultatet av det, det ser vi ju här, till båda sidorna. Tusener. Och tänker vi oss tillbaka i tiden, miljoner och åter miljoner av dödade människor. Och vi kan ju tänka oss i förbindelse med tåget där, en Hitler, en Mussolini och en Churchill och vad det nu heter fram till moderna världskrig, första världskrig och andra världskrig. Om vi bara tänker på tiden som vi kallar vår tid, kristendomens tidsräkning, ungefär 2000 år, kan vi kanske tycker det är lång tid. Men i förhållande till mänsklighetens historia är det inte lång tid. Och ändå måste man säga att det är förskräckligt många krig som har utkämpats bara i de 2000 år. Krig också med kors på fanor och på sköld, där man jo kämpade i Kristi namn. Men inte bara krig mot hedningar. Vi vet ju också hur det har varit krig mellan kristna. Där man tänkte sig att den form som för kristendom man hade, det var den riktiga, de andras var fel, och man skulle, när man hade vunnit kriget, så lära dem att få den riktiga kristendomen. Och när man nu tänker att det väsendet, den världsorderlösaren som finns bakom kristendomen, det var han som lärde människor att älska deras fiender, att förlåta och så vidare. Då kan man ju säga att mänskligheten har inte lärt sig förskräckligt mycket av detta. Går vi längre tillbaka in början till vår tidsräkning, ja, då har vi ju romerna, och vi har grekerna och perserna och assyrerna och egypterna. Och läser man gamla testamentet, så kan man ju läsa ganska mycket där om judarna, faktiskt som ett herrefolk i förhållande till deras grannar. Man måste säga att mänsklighetens historia är en mycket krigrisk historia. Men vi säger mänskligheten, men där ger Martinus ett annat perspektiv.
Han säger, det finns ännu inte någon riktig mänsklighet på jorden. Ja, men vad är vi då? Sett i det kosmiska perspektivet är vi det förlängade djurrike, så att säga. Vi är övergångsväsen mellan det egentliga djurriket och det tillståndet Martinus kallar det riktiga människoriket. Sett i det perspektivet är vi blivande människor, men ännu inte människor. Vi är faktiskt som de gamla egypter symboliserade mycket bra framför den stora pyramiden. Vi är svingsväsen, halv djur och halv människa. Och vill man fråga vad som är orsaken till krig, ja, då är orsaken den att vi egentligen är nu tillhör djurriket, och att djurrikets lagar, djunglelagen, att djurrikets principer ännu är de dominerande i vår värld. Men djuren är väl inte onda? Nej, är det inte. Djuren följer, baserat på deras instinkt, lagarna i djurriket. Men den jordiska människan, som redan kallar sig människa, hon börjar ju att ha mänskliga förmågor och talanger. Hon börjar att kunna tänka. Hon börjar att ha överblick på många områden, över orsak och verkan. Naturvetenskapen kallar människan homo sapiens, som betyder den vetande. Vi kan också säga den vetenskapliga människan. Men även om naturvetenskapen och den teknikens utveckling, som är ett resultat av naturvetenskapens utveckling, har betytt framsteg för den jordiska mänskligheten i många variationer, då måste man säga att den har betytt mer i krigets tjänst än i fredens tjänst. Det har utvecklats en krigsvetenskap, och en vetenskap som har utvecklat sig fram till att skapa bomber, atomvapen och många andra moderna vapen, så att man nästan kan säga att människorna idag har blivit ett hot för jordklotets liv och för sitt eget liv också. När det gäller moderna vapen har man ju utvecklat så starka krafter att man nästan skulle tro att det man förberedde var krig med andra klotor, att det var ett universellt krig. Men det är bara krig mellan olika stater på jorden. Det är inte så märkvärdigt att människan av idag, när hon tänker på framtiden, är något bekymrad och kanske har ångest. Har man barn och kanske barnbarn, så tänker man på vad som skulle komma att hända, baserat på alla de orsaker till krig som finns på jorden. Baserat på upprustning, baserat på alla de vapen som finns, och baserat på den mentalitet som dominerar i så många variationer på jorden. Man kan väl säga att när det gäller de skandinaviska staterna, så är det ett område där det mer har varit krig i det förflutna än i nutiden. I alla fall krig mellan skandinaviska stater. Jag tror man kan säga
att krig mellan Danmark och Sverige, krig mellan Danmark och Norge eller Sverige och Norge eller andra skandinaviska stater emellan är otänkbart idag. Det finns också andra stater på jorden som är mycket inställda på fred. Men det är inte de flesta. Vad kan nu vara orsaken till all det dominerande kriget? Ja, som jag sa, det är detta vi tillhör djurriket. Men det är ju på samma gång också att människan har intellektualiserat djungellagen. Man kan säga att den jordiska människan av idag för en stor del kan karakteriseras som ett tekniskt medveten rådjur som inte dödar med skarpa tänder och klor, men med teknik. När det gäller mentaliteten på jorden, då måste man ju säga att det är på samma gång som det finns så många möjligheter till krig, så finns det tusentals av människor på jorden som är mätta av krig, som har upplevt krigets verkan så mycket att de faktiskt längtar efter sådana orsaker som skulle kunna skapa fred som verkan. Man talar ju också om kampen för freden. Men där är det frågan: är det möjligt att skapa fred genom krig, genom våld, genom revolution? Det är helt naturligt när det gäller, ja, just vårt förhållande till naturen och dess krafter. Då vet man att detta att man sår står i naturligt förbindelse som orsak och verkan till det man får skörda. Så om man vete, korn, då får man inte skörda havre, men då får man också skörda vete. Men det är lite mer besvärligt för mänskligheten att lära sig att så länge man sår det vi ser där, kan man inte skörda fred. Man kan bara skapa fredens begynnelse, början till fred, genom att så det. Men då är ju frågan: vem ska göra det? Ofta är det ju så att man har den uppfattningen att det är de andra som är orsak till ofred i många variationer. Och så tycker man väl att så kunde de andra också starta med fred. Men sett i det kosmiska perspektivet är det faktiskt så något mycket viktigt och väsentligt inom Martinus kosmologi, att man lär sig att förhållandet till de andra är annorlunda än man tidigare hade uppfattat. Se, i det kosmiska perspektivet kommer det aldrig fred för dig eller för mig om inte vi såg den själv, och därigenom också få möjlighet att skörda den. Fredens början är inte i tiden. Den måste komma inifrån i den enskilda människan. Var är krigets början? Det är ofta så att man, när det gäller krig, om man ställer den frågan, ja, så säger man, ja, det var den nationen som började. Men kanske den säger det var den andra nationen. Och det är ju bara en lokal början. För det är ju alla gånger så att går man tillbaka i tiden, ja, så är det ju alltid det med seger och önskan om hem.
Ja, det är orsak och verkan som kan följas tillbaka i tiden, och där är det faktiskt omöjligt att säga att krigets början är någonstans där tillbaka i tiden. Ja, men då är ju frågan också, vad är egentligen det vi kallar tiden? Ja, tiden går, säger vi, och tiden kommer. Och var och en av oss har ju förmåga, om vi har en klocka på oss och ser vad klockan är, och har förmåga baserat på ett ögonblick att uppfatta, inte bara som på den gamla klockan här, två visors förhållande till varandra, men en sekundvisa också som går snabbare runt. Sekundvisan och minutvisan och den som visar timmarna. Kretslopp inom kretslopp. En sådan klocka är ju egentligen ett genialt instrument. Tänk att man där, bara därför att man baserat på två principer, kan kontrollera det vi kallar tiden. Vad är det för principer? Ja, visan är ju fästnad här i ett fast punkt. Och på samma gång är det ju så att skivan med sina punkter och sina siffror är något fast. Det är stillhet. Och som kontrast till stillheten har vi de två, och på en moderna klocka tre visor. Och deras kretslopp i förhållande till varandra. Deras rörelse i förhållande till varandra. Och i förhållande till stillheten. Stillhet och rörelse är faktiskt livets innerste kontraster. Kontraster är ju överhuvudtaget nödvändiga för att få uppleva livet. Vi upplever kyla och värme. Vi upplever svart och vitt. Vi upplever inom färgskalan många olika kontrastfärger. Och när det gäller toner och så vidare, ja, då är det ju så att kontrastprincipen spelar en mycket, mycket väsentlig roll för all upplevelse. Något av det mest geniala vid klockan är faktiskt det att den egentligen är ett mycket bra symbol för dig eller mig, på det levande väsendet. För vad är du och vad är jag? Redan i mycket gammal filosofi, både i den gamla ursprungliga hinduismen, i zen-buddhismen, där spelar stillhet och rörelse en mycket stor roll. Och man talar om att det levande väsendet själv är stillhet och rörelse. Ja, men det har väl inte något med kristendom att göra. Jo, även om det inte direkt står i Nya Testamentet, så är det så att i Thomas evangeliet, jag menar det finns på svenska också, ett av de apokryfiska evangelier som man har hittat i en grotta senare, där säger Kristus till lärjungarna att det som är Gud i människan är stillhet och rörelse. Och det talar Martinus om i sin kosmologi också. Ja, men vad är det inom dig eller mig som är stillhet? Det är det vi kallar jag. Jag är.
Jag är den som jag är. Vi kommer väl ihåg från Gamla testamentet, i berättelsen om Moses, där han har beskrivit det som ju har varit en inre upplevelse i hans medvetande, som den brinnande törnbusk. Så det har ju varit en andlig ljusupplevelse han hade. Och där hörde han inom sig vad han kallade Guds röst, som sa: detta, jag är den som jag är. Hos judarna, där var det så att just det namnet, det fick man inte uttala. Det var att spotta Gud. Men det var ju en senare, profeten från Nazaret. Han vågade det. Och han sa: Fadern och jag är ett. Jag är i Fadern och Fadern är i mig. Ja, det var ju också så att han blev anklagad för att spotta Gud. Ja, spotta heter visst någon annan på svenska. Vad heter det? Är det riktigt? Vad? Smeda, ja, riktigt. Ja, ursäkta mig. Det är svårt att prata svenska. Och smeda Gud. Och, men det gjorde han ju inte. Han var i Kristus väsen. Vad vill det säga att vara ett Kristus väsen? Det vill säga att vara ett väsen som är invigt i ljuset, i de kosmiska krafter. Det var Moses inte. Men han fick ett kosmiskt glimt. Och han hade sin mission och sin uppgift, som egentligen stod i kontrast till det som senare blev den uppgiften som Jesus från Nazaret hade. Den uppgiften som Moses hade, Moses epoken kallar Martinus det. Ja, det är ju den som förbinder sig med principen öga för öga och tand för tand. Och Gudoms förhållandet, ja, det var ju detta att man skulle frukta Gud. Gud var en sträng herre. Ja, han var en krigsgud. Och han kunde förinta sina egna skapningar. Den guden är ju som en diktator, ja, som en tyrann. Men Kristus sa ju, det blev sagt till de gamla: öga för öga och tand för tand. Men jag säger er. Och det var ju något annat han sa. Om att Gud var kärlek. Och om att det väsentliga var att älska Gud över alla ting och sin nästa som sig själv. Och inte bara sådana som var goda och snälla och vänliga emot oss, men också älska sina fiender. Ja, det är omöjligt, menade människor. Därför gjorde man Kristus till och vara Gud. Och han skulle vara Gud själv. Ett led i treenigheten, Fadern och Sonen och den heliga Ande. Men idag är det ju så för många människor att de varken kan uppfatta Jesus som en som smedade Gud eller som en som själv var Gud. Men vad var han för ett väsen? Enligt kosmologin är han ett väsen som vi alla är på väg att bli. En riktig människa. Människan är människan i Guds avbild. Utvecklingen fram till att bli kosmisk medveten eller människan i Guds avbild, det är en invigning i kontrastprincipen. Först genom mörkret och så genom att lära att övervinna mörkret och därigenom
och bli invigd i ljuset. När det gäller detta med tiden, ja, så är det ju som det är så genialt är symboliserat där, kretslopp inom kretslopp. Men så upplever vi ju också som dygnkretslopp, dag och natt, och vi har årskretslopp. Men vad med människan själv? Människan själv har ju en förmåga att uppleva kretslopp. Kretslopp i tid, men ju också i rummet. Och vad är hennes egen kropp? Den består ju också i cellernas, molekylernas, atomernas och elektronernas värld, där är många, många kretslopp. Kretslopp inom kretslopp. Och vårt förhållande till jorden, till solsystemet, till Vintergatan, men det är ju också kretslopp inom kretslopp. När det gäller naturvetenskapen så vet den ju ganska mycket, både om Vintergator och om atomsystem, och jag har ändå en aning om vad som rör sig inom atomkärnan. Kretslopp inom kretslopp, partiklar och tomrum. Och det är liksom något som har medverkat till att den moderna människan, som har svårt att tro på religiösa dogmer, som har svårt att tro på detta av Gud, en gammal tyrann, att han krävde ett offer, att ett oskyldigt väsen skulle offras för att den gamla vreda guden skulle låta nåd gå för rätt och ville förlåta människor. Människor som genom att tillhöra en kyrka, en eller annan kyrka, och vara medlem av en menighet och gå i kyrkan och ha den blinda tron på frälsen genom Kristus, att han dog på korset för våra synders skull. Och om vi tror blind på det, då skulle det vara en möjlighet för att vi efter döden, ja kanske lång tid efter, väntar till den yttersta dagen, domens dag, och då skulle uppståndelsen komma, och då skulle man stå upp ur gravarna, och de som hade den blinda tron, de skulle då gå in i himlens glädje. Men mänskligt sett, vad skulle den glädje vara? För man skulle ju på samma gång också till alla de troende se att den och den och den människa, som kanske var människor man tyckte mycket om, goda vänner, att de hade inte den blinda tron. De kunde inte tro på försoningslära och dogmerna och så vidare. Lika goda människor som vi själv, kanske mycket bättre. Men de kunde inte tro, hade inte den tron. Och då skulle de förloras, förindas eller gå till helvete eller något sådant. Och då skulle man själv gå in i himmelriks glädje. Ja, men kunde man göra det? Kunde det verkligen bli en glädje om den människa, den människa, den människa som man tyckte mycket om, ja, som man kanske älskade, och de bara skulle förindas eller skulle uppleva helvetes pinne? Man tycker att det är omänskligt. Ja, men sett i det kosmiska perspektivet är det inte heller verklighet. Det är gammal religion, offerreligion, som man har påklistrat kristendom. Och det kan inte förebrådas någon, för människor var inte tillräckligt utvecklade till att göra kristendomen till verklighet. Ja, men så den kanske vill sluta, skulle man mena.
Och därtill säger Martinus nej. Tvärtom. Den ska egentligen först riktigt till och börja. De 2000 år, det är bara en förberedelse till något som kommer. Och Moses epoken, ja, den har inte slutat ännu. Det med öga för öga och tand för tand, och det är det med att hämna, och det är det med att bli vred, och det är det med att bli bitter, och det är det med att bli sur, och det är det med att hata och så vidare. Men det finns ju inom oss alla. Ja, säger Martinus, men fredens början, det är att allt det där så småningom övervinnas inom den enskilda människan som arbetar med sig själv. Och att ett annat tankeklimat utvecklas inom henne. Och där spelar varenda människa lika stor roll. Och det är ingen som går förlorad. Det kan vara vissa människor som upplever fredens början inom deras medvetande och skapar den kring sig som orsak som kommer till att bli verkan i framtiden för en andra gör det. Men alla är på väg mot detta. Därför att det fasta punktet, jaget, som klockan faktiskt ganska bra symboliserar, där energierna strålar utifrån i olika kretslopp och rörelser, det är det fasta punktet. Det är det eviga nuet. Här upplever vi ju i förhållande till den fasta skivan det ena nu, och det andra nu, och det nästa nu, och det nästa nu, och så vidare. Men vad är det? Det är det eviga nuet, som är själva jaget, stillheten, jag är den som jag är. Det fasta punktet. Det som också är orsak till att även om du och jag någon gång var ett foster i moders liv, även om vi inte kommer ihåg det, men vi vet det, det måste vi ha varit, blev född. Och så kommer så småningom något vi kommer ihåg från barndom och ungdom, och vissa av oss också från den mogna ålder och andra från ålderdomen, rörelse i tiden, men ju i rummet också och i medvetandet också. För tänk på allt det vi upplever bara inom ett sådant liv. Men det är jag som upplever det. Det är jag som var barn, det är jag som blev ung, det är jag som kom genom min mogna ålder, det är jag som du är en äldre man, det är jag som kommer att dö, liksom jag någon gång blev född. Så det har vi liksom det vi kallar början och slut. Men början och slut är inte en rak linje som börjar här och slutar där. Den raka linjen är en illusion. Den betyder bara en så stor kretslopp eller båge som man inte har överblick över den. Den är i verkligheten en del av ett kretslopp. Skulle vi bygga en mur runt jorden, då kunde man använda vad man på danska kallar ett vattenpass, säger man så på svenska också. Och se att muren, den är i vatten. Men det var bara på den lilla delen. I verkligheten är den ju en del av en cirkelbåge. Likadant som när vi ser ut över havet. Och det, vi ser det som en rätt linje, men det är en del av jordens rundning man ser där. Ja, men när det gäller människan, då är hon stillhet och rörelse. Och det vill säga att alla dessa rörelser inom rörelser, det är förvandlingar. Och så i det perspektivet är döden också en förvandling. Jaget med sin strålformiga medvetande som genomstrålar kroppen, det är ju det som gör kroppen levande. Skillnaden mellan en levande kropp och ett lik är ju detta att strålkraften har dragits ut ur liket genom den processen vi kallar döden.
Men sett i det kosmiska perspektivet betyder det bara en förvandling från en tillstånd till en annan. Ja, men allt vad som heter skapelse, det är förvandling. Det är inte något som skapas av ingenting och som förintas till något som förvandlas. Om man nu tänker till exempel på de gamla myter, både från grekisk mytologi och nordisk mytologi och många andra, men de talar inte om något som skapas av ingenting. I den nordiska mytologin till exempel talas om Ginnungagap. Och Ginnungagap, det betyder den platsen där kyla och värme möttes. Kylan var i förväg, värmen var i förväg. Tar vi en annan skapelsesmytte, till exempel som vi känner den från Gamla testamentet, talas det om att Guds ande svävade över vattnet. Guds ande och vattnet fanns i förväg. Ja, men tänker vi på allt vad som för sig går just nu, det är ju också skapelse. Tänk på fasta materier som förvittrar, och tänk på flytande som fördamper, och tänk på luften som kan förtätas och så vidare. Det för sig går inom oss och det för sig går kring oss. När det gäller naturvetenskapen så talar den inte heller om en början bakom vilken ingenting fanns. Men den talar om tillståndsförvandlingar. Något som är i ett tillstånd som förvandlas till något som är i ett annat tillstånd. Men vad är det något som är? Det är det som är kontrasten till rörelsen. Det är stillheten. Och det är det som inom var och en av oss upplevs som jag är det som jag är. Stillheten. Alltså något som är kontrast till rörelsen. Det betyder att den är hävd upp över rörelsen. Men på samma gång vet vi ju också att jag, det kan du och jag säga, jag kan uppleva rörelse, men det kan jag bara därför jag inte själv är rörelse. Men jag kan sätta igång rörelse också i många, många variationer. Ja, för jaget är det punktet varifrån kraften och energin utgår. Naturligtvis inte bara i ett instrument som vi ser det där, men i ett levande väsen. Ja, det är ju egentligen bara en gammal modig computer vi ser där. Man talar så mycket om computer i vår tid och allt det geniala de kan göra när de är rätt programmerade. Ja, men vad är en computer? Det är ju egentligen en förlängelse av den som har gjort computeren och har programmerat computeren. Det vill säga att det är som alla andra instrumenter en förlängelse av människans fysiska instrument som är kroppen. Men också baserat på att människans medvetande som är strålar och vågor nu också i sin utveckling förmår att arbeta med elektricitet, med strålar och vågor i många olika variationer. Ja, hon börjar att bli med arbetare och medskapare i universum. Men innan hon rätt kan bli det, då måste hon lära att övervinna kriget som har sin början inom henne själv och som bara kan ha sitt slut inom henne själv, och starta freden som måste börja inom henne själv och stråla ut som tankar och känslor och handlingar av det levande väsen i livet, i vardagen. Här ser vi ett symbol av Martinus som han kallar vägen mot ljuset. Och han talar faktiskt där om en utveckling som har för sig gått genom år miljoner på det klotet vi kallar vårt jorden.
Som om vi tänker oss att det var rörelse i symbolet här, så kan vi tänka oss att jorden var här någon gång och då hade den utvecklat sig till mineralklot. Då var mineralriket det högst utvecklade. På det klot som någon gång var en glötande dimma som förtätades och blev till ett mineraliskt klot där det utvecklades växtrike och djurrike. Och så det som jag tidigare kallade det förlängade djurriket eller övergångstillståndet mellan det egentliga djurriket och det som är symboliserat med det gula fältet som Martinus kallar det riktiga människoriket. Alltså en skapande utveckling som om man tar gamla testamentet som symbol för att vara riktigt att Adam togs av leren, utvecklingen från mineraltillstånd. Och Evas skapelse, det är något som för sig går i övergångstillstånd från växtrike till djurrike. Men vi är ju på väg i den skapande utvecklingen och ska bli människan i Guds avbild. En gudomlig medarbetare och medskapare i universum. Det vill säga för att uppleva kosmisk medvetande. Men som vi ser på dessa linjer här, är det alltid där som finns på jorden. Men det tillståndet här är ett rike som ännu inte är av denna värld, men som kommer att bli det. Inte genom mirakler eller diktaturer eller något sådant, men genom den utvecklingen som för sig går inom den enskilda människan. Figuren som vi ser här, den symboliserar faktiskt vetenskapen, naturvetenskapen. Och den gröna strålan här symboliserar intelligensen som forskarna arbetar huvudsakligen med inom naturvetenskapen. Och varigenom de börjar ha ett överblick över den fysiska världen. Över människors kroppar, djurens kroppar och växterna och i någon mån också mineralerna. Men om vi nu ser på symbolet här, då ser vi en annan triangel än den som symboliserar Homo sapiens. Och det är symbolet på ett väsen med kosmisk medvetande. Och där ser vi att ett sådant väsen har överblick inte bara över den tredje delen av den stora figuren, men också det som har den violetta färgen och den vita färgen. Och det vill säga att det levande väsendet, inte bara det levande väsens redskap byggt upp i fysisk materia, men också det som är själva livskraften bakom det levande väsendet. Det vita fältet här symboliserar det jag talade om för tidigare som jaget, stillheten. Jag är den jag är, det eviga nuet. Men om vi nu tänker oss detta som symbolet för en jordisk människa, då ser vi ju att hennes jag är en del av gudomens jag, även om hon inte ännu är dagsmedveten om det. Men det är ju det väsen med kosmisk medvetande är dagsmedveten om, att jaget och fadern i skolan i sin tid i religion, att i honom lever och röres och är och vi. Ja, men det är universum som ett levande väsen. Med alla dess vintergator och kanske supergalaxer och solsystemer och klotor och människor och djur och växter och mineraler och ner i mikrokosmos. Till exempel in i vår egen kropp. Organer, celler, molekyler, atomer, elektroner och värdar inuti atomkärnan.
partiklar och tomrum. Men tomrummet är inte tomt. Det har vi lärt oss. Det är genomstrålat av strålar och vågor och krafter. Från vind och gator, från solsystemet, från kloterna mot varandra. I det här rummet också. Just nu försiggår den växelverkan. Men mellan mina åhörare och mig. Väl är det bara jag som står och pratar. Och gör larm, ljudvågor i rummet. Men på samma gång är det också så. Och därför använder jag inte manuskript. Att jag känner hur något kommer från er till mig som en växelverkan. Men på samma gång också en inspiration. Idéerna kommer. På det sättet arbetar vi ju alla. Att vi sänder ut strålar och vågor. Dels som tankar och känslor. Det är ju så att vad jag tänker, det upplever min nästa ju i allmänhet bara om jag också säger det. Eller på annat sätt försöker uttrycka det. Men vi vet ju också att det är möjligt att människor på ett annat sätt kan uppleva andra människors tankar. Varför? Ja, det är ju våglängder. Våglängder som vibrerar i ett kraftfält kring oss. Och strålar utifrån det kraftfält in i andras kraftfält. Och människor känsliga och mottagliga. Så kan de i större eller mindre mån uppleva det. I alla fall kanske uppleva det som något behagligt eller något obehagligt. Vi har väl alla upplevt detta. Vi kanske kommer i ett hem för första gången. Och även om värt och värdinna är mycket mycket vänliga och snälla och så vidare, så har man en känsla av att kunde man utan att vara trevlig gå med detsamma, så gjorde man det helst. Därför man känner sig inte på våglängd med atmosfären där. Och så kan det vara en annan plats där man kommer, där man inte heller har varit för, men man känner sig hemma. Och det är hemtrevligt om man känner sig på våglängd med hela atmosfären. Ja, men det där med våglängder, det är något mycket viktigt och väsentligt. Och detta människan så småningom lära att strålar och vågor är inte bara något vi kan använda i lampor och kraftmaskiner och så vidare. Men att vi är själv strålväsen. Och detta både att sätta igång rörelse och detta att uppleva rörelse är baserat på vårt strålmedvetande. Som vi gärna så småningom skulle lära att behärska. När det gäller gammal visdom, till exempel inom mystikens värld, och det är ju något man kallar mystik inom alla olika religioner, så är mystikerna ju faktiskt väsen som liksom har haft en förmåga att gå in i sig själv. Men inte stanna där. Men gå ut igen. Gå vägen ut igen också. Och där har lärt känna sig själv och sitt förhållande till det som självet är ett med, till gudomen. Och därigenom mer och mer lära att behärska det som det violetta fältet här symboliserar. Det levande väsens skaparförmåga och upplevelsesförmåga. Det är det som förbinder stillheten med rörelsen. Så här har vi den treeniga principen. Inte som tre personer, fadern, en gammal man och sonen Jesus och den heliga anden, kanske som en tredje person eller symboliserad som en duva eller så. Men som det treeniga principet universum är, skaparen och upplevaren med sin skapare och upplevelsesförmåga
och det skapte all materien som kan blandas i strålformiga och flytande och luftformiga och fast materie i olika variationer och förvandlingar som behärskas av jaget genom skapar upplevelsesförmåga. Det är det vi är på väg emot. Så är frågan, är det något som kan läras speciellt bara med metoder? Med en speciell meditation till exempel. Med en speciell yogaövning till exempel. Och där säger Martinus, ja, men bara om man känner både vägen inåt och vägen tillbaka. För annars så blir det ju liksom en klocka som har förlorat visorna. Och det är ju människor som har gått sönder psykisk på sådana övningar. Därför säger Martinus, för varenda steg man går i en andlig teknik och utvecklingen av intelligens, då måste man gå 2 eller 3 steg i moral. Och det vill säga frågan om vad man nämns att göra och inte nämns att göra i förhållande till sin nästa. Är det så viktigt? Ja. För det är början till freden. Och den måste börja inom den enskilda väsendet för att komma fram till det tillståndet där. Ja, men det är också därför Buddha har lärt kärlek. Kristus har lärt kärlek. Och det människan måste lära. När Martinus talar om Kristus epoken som har börjat, men ännu bara har en liten början, och att Moses epoken har, kan man säga, det tillståndet där den liksom blussar upp innan sin död, det är det vi upplever nu, då betyder det ju inte kristendom som religion, till exempel som motsättning till buddhism eller hinduism eller islam eller något sådant. Det betyder Kristi efterföljelse, tag ditt kors och följ mig. Och det kan en buddhist eller en hindu eller en muslim också göra. Det förstod bland annat Gandhi. Så det är inte något som ska binda människor till en menighet eller en religion med speciella dogmer och så vidare. Vi måste vara fria av alla dessa band. Det vi är bundna till är det levande universum, som var och en av oss är ett levande individuellt organ inbud i detta universum. Varuti vi lever och rör oss bara till. Och det som är förvandlingen från djurrike till människorike, det är övervinnelsen av djävulsmedvetandet. Inte en djävul med horn i pannan och så vidare. Det symbol är ju egentligen också bara ett symbol på halv människa och halv djur. Det är djävulsmedvetande. Det vill säga där man förbinder teknik och vetenskap, hög intelligens, förmåga till i detaljer inom lokala områden att få överblick och förbinda orsak med verkan och göra det tekniskt och göra det till vapen. Eller också att använda intelligensen bara till sin egen fördel, ekonomisk, bara för själv att få kapital. Om det andra kommer att lida genom detta, det spelar ingen roll. Det är ju bland ungdomen idag 2 kategorier, kan man säga.
det finns många övergångar emellan dem. Men den ena är mer mystisk och känslobetonad inställd och vill gärna meditera och så vidare. Den andra är mer materialistisk inställd och säger det är här och nu det måste göras. Och vi måste ha bort regeringen och styrelsen, vi måste ha revolution, vi måste ha skapa något annat. Men det mänskliga, vad är det? Man måste ha jämlikhet, ja. Och frihet, ja. Och broderskap, ja. Absolut. Men det kan aldrig bli till fred om det skapas med våld och revolution. Då blir det bara till. Om man tänker sig en våg, att den stod så där, att den istället kommer för att stå så här. Och så har den gjort så många, många gånger i historiens lopp. Och det har inte skapat fred. Det måste bli en balans, jämlikt. Och det måste baseras på en förståelse, en insikt i att det finns inte någon jordisk människa som betyder mer än någon annan. Vi har alla jämlikhet i förhållande till Gudom. Och det enda som kan föra oss fram till det vi ser här, det är broderskapet. Det är det att fatta att vi är bröder, vi är syskon. Därför att vi alla har den samma far och moder. Nämligen Gudom. Inte detta att man ska gå och predika religion och så vidare. Ja, det får man ju gärna göra, men det är detta att leva det som är väsentligt. Genom sitt sätt att tänka och känna och handla i livet, i vardagen. Ja, det är väl också det svåraste. Men vem säger att det ska vara lätt att bli människan i Guds arbete? En gudomlig medarbetare och medskapare i universum. Jo, den vill gå vidare sin utveckling. Och det betyder att det så småningom är fler och fler av de högst utvecklade celler i jordens fysiska kropp för sig i det kosmiska perspektivet där jorden också ett levande väsen. Och mänsklighetens, den jordiska mänsklighet faktiskt bildar tillsammans dess hjärna. Och desto fler hjärnceller som får kosmisk medvetande, desto mer förvandlas livet på jorden till att bli det Martinus kallar ett riktigt människorike. Men när det nu gäller den förvandlingen och den utvecklingen, är det något som vi ska göra bara av oss själv? Det tillsvarar Martinus, nej, det är det inte. Det finns hjälp. Och det hade funnits hela tiden genom utvecklingen. Det är vad som inom religionerna kallas världsord- och lösningsprincipen. Men det är inte något som bara har med religion att göra. Pyramiden som vi ser här, ja, för det är egentligen en pyramid. Den kan jämföras med gamla pyramider från gamla kulturer som egentligen var invigningstempel. Men nu ska vi inte invigas i templer. Den invigning som nu för sig går, den för sig går i vardagens pyramid. Där kommer vi alla ut för sådana händelser som kan jämföras med vad de som skulle ha en sådan konstgjord invigning i gamla tider fick genomgå. Men på samma gång visar detta utvecklingen helt från djurrike genom högre och högre steg. Men vad är det vi ser här? Där impulsen har den orange färgen. Impulsen som kommer från gudomens jag står genom världsalltet, genom gudomens organer. Ja, men vad är gudomens organer? Det är vintergator, det är solsystemer, det är klotter,
Det är alla levande väsen. Det är också du och jag. Men i det här fallet är det en tokse som kommer till jorden, men som är anpassad till utvecklingssteg där de levande väsen befinner sig. Och ett väsen kan ju inte på en gång springa från djurriket och bli ett väsen med kosmisk medvetande. Det är en utveckling där många små steg förbinder de enskilda stora steg. Men när det gäller den impulsen där, så är det invigningen i mörkret. Och det vill säga den nödvändiga kontrasten varigenom lyset så småningom kan upplevas. Och ser vi den just i det perspektiv som är den religion vi har haft mest med att göra, kristendomen, gamla och nya testamentet, ja, så har vi faktiskt här principet öga för öga och tand för tand. Krigets princip. Men på samma gång detta, att människan på dessa utvecklingssteg, där hon är en krigare och är antingen herre eller slav, måste uppfatta Gud som en herre, som en krigare, som en patriark och så vidare. Till dess att mänskligheten börjar bli mogen för något annat, då kommer en ny impuls. Och det är den vi ser här. Den kan komma i olika variationer. När vi ser tre här, då betyder det inte bara tre, men det betyder olika religioner som ger impuls till stora grupper av mänskligheten och alla religioner. Alla riktningar inom religion och så vidare har deras betydelse. Man ska inte vara intolerant och säga det där, det är förskräckligt, och det är det som du tror det är. Ja, men var och en av dessa uppfattningar är steg på vägen. Vi har alla varit igenom mycket av det där. När jag kommit här ikväll, då är det väl därför att jag började bli sökande och gärna vill fatta att det är något som man inte bara blind ska tro, men där man också kan börja att få en insikt och ett överblick över livs lagar och kosmiska principer. När Martinus inte på något sätt skapar medlemskap, men önskar alla ska vara fria som vill känna sig på våglängd med hans kosmologi och vill studera den, då skulle den gärna kunna bli en hjälp till självhjälp för människan. Så det vi ser här, det är de högre religionerna. Men så småningom förvandlas dessa till det som den vita färgen symboliserar, och det vill säga andlig vetenskap. Och jag står inte här och säger att det är bara Martinus kosmologi, den existerar som vi ser där också i olika variationer. Men på samma gång ser vi att så småningom som mänskligheten utvecklas, att dessa strålar närmar sig varandra. För de kommer från samma källa. Och därför är det också, som vi ju ser redan nu, att mellan fler och fler av de som kallar sig kristna, av de som kallar sig buddhister, av de som kallar sig hinduer, och också, för det har jag också upplevt, de som kallar sig muhammedaner eller muslims, då börjar man att kunna prata med varandra, kunna visa varandra tolerans, och många börjar så småningom att fatta att om man säger Allah eller Brahma eller Gud eller det ena eller det andra, det är ju inte det väsentliga. Det väsentliga är koncentrationen på den kraften som finns bakom, och den kraften som också kommer till människan som en impuls, som en hjälp. Martinus talar om att från ett center i Vintergatan kommer det nu impulser till jorden. Impulser som påverkar vetenskap och konst och teknik och filosofi och religion och politik och många undervisning och många, många andra områden. Där en stor förvandling pågår.
med mänskligheten. Men det finns ju något som måste övervinnas innan man riktigt kommer fram i det där. Och det är det som finns kvar av krigsmentalitet. Hur övervinnas det? Ja, en lång period är det ju så att det övervinnas på det sättet att människan får så och skörda vad hon har sått. Här ser vi symbolet på det levande väsendet. Martinus kallar det levande väsendets evighetskropp. Symbolet på jaget och på skapare och upplevelsesförmågan där, som den högsta elden, och det vill säga själva universums skapande, och det vill också säga sexuella kraft, strålar utifrån det levande väsen. Sexualism är ju inte bara det som vi är vana vid att kalla sexualism. Det är den skapande kraft i djurriket som ju också är nu en skapande kraft hos människan. Det är också en högre skapande kraft så småningom utvecklad. Och här ser vi så energierna som utgår från det levande väsendet och återvänder till det levande väsendet. Många olika kretslopp. Vi får tänka oss symbolet här tredimensionellt. Att dessa energier utgår i alla riktningar från jaget. Det eviga nuet. Jag är den som jag är. Genom den eviga skapar- och upplevelsesförmågan. Men på vilket sätt för jordiska människor till exempel? Ja, där är det på ett sätt så kretsloppsprincipet energier som utgår från det levande väsendet och återvänder till det levande väsendet förbindes med kretsloppsupplevelser och upplevelser av rörelser i det vi kallar tid och det vi kallar rum. Och det är förbundet med en annan variation av kretsloppsprincipen, nämligen reinkarnationsprincipen. Där ett liv väl har en början och har ett slut. En sådan inkarnation, inkarno i köttet. Men det är inte en början på livet. Det är bara en del av ett kretslopp. Och döden är inte något slut heller. Det är förvandlingar. Där de vita fälterna emellan symboliserar intervaller mellan inkarnationerna. Där det levande väsen det är lika levande, men där det bara inte har någon fysisk kropp. Men det är ett strålväsen som upplever strålvärdar. Vi ser här det fasta punktet, jaget. Men vi kan ju se de orangefärgade fälten här också i ett lite mindre kretsloppsprincip som vi känner med bättre än reinkarnationen. Nämligen som dag och natt. Och det vill säga, här har vi idag. Och det har vi förra natt och igår. Och tidigare nätter och tidigare dagar. Och den kommande natt och imorgon. Och nätterna fram till i övermorgon. Och kommande dagar och nätter. Vi upplever det som jag sa, att tiden kommer och tiden går. Men går den i den betydelse att den försvinner? Det gör den ju inte. Det som du och jag upplever här ikväll, ja, det upphör ju när vi skiljas och föredraget är slut. Men vi kan ju alla komma ihåg det. Det kan ju också vara, hoppas jag, att ett och annat av det jag har talat om kan ha varit givande, inspirerande för er. Kanske kan det också ha varit ett och annat som har varit irriterande. I båda fall hjälper det till att komma ihåg det. Och kanske kan det vara något som ni inte tyckte om, och kanske någon ni inte riktigt heller fattade eller kände er på våglängd med. Och då kan det kanske gå några dagar eller några veckor
då upplever ni kanske ett eller annat. Och så på en gång säger, vad var det han sa den kvällen? Ja, för det är inte borta. Det vi kallar det förflutna har ju bara förvandlats och blivit minne. Blivit något som vi kan dra fram ibland i dagsmedvetandet. Som erfarenheter. Allt vad vi kallar erfarenheter, det är baserat på vad vi har varit igenom i det förflutna. Och det vill säga att från att vara nuet i ett fysiskt tillstånd, så förvandlas det till att bli en del av vårt andliga rum, nämligen vårt medvetande. Det är inte borta. När det gäller tidigare dagar, ja då är det ju inte så svårt att komma ihåg, även om det också ibland är ting vi inte tänker på, men så kommer de fram i dagsmedvetandet. Men om det nu gäller det större kretslopp, så det är inte bara idag och imorgon och i övermorgon, men denna fysiska inkarnation och tidigare inkarnationer. Ja, då är det ju många som säger, nej, det där med reinkarnation, det kan inte vara riktigt, för då skulle jag komma ihåg att jag har levt tidigare, var jag levt och på vilket sätt och så vidare. Men när det gäller vårt minne i förbindelse med dagsmedvetandet, då är det en energi som inte är särskilt stark. Det är ju ändå så, bara i ett mindre kretslopp, att vill jag fråga dig, vad hände för 3 veckor sedan om fredagen 14:30 på eftermiddag? Om inte det samma brukar hända på den tiden, då skulle du kanske titta i en dagbok, eller ha ingen dagbok, och det skulle vara svårt att komma ihåg. Det finns där, men inte i förbindelse med det dagsmedvetande. Och det gör i allmänhet inte heller de tidigare inkarnationer. Men det vi har lärt oss där, det vi har utvecklat talanger och förmågor, det har vi med som medfött talanger och förmågor. Och på samma gång är det ju så att vi sår och vi skördar. Vi skapar orsak och verkan. Och nu kan vi springa fram till igen och bara se det i dagen, kretsloppsperspektivet, och då har vi överblick över att vi kan så något som vi också får skörda idag, men kanske skapa orsaker som vi först får uppleva som verkan imorgon eller övermorgon eller kommande dagar, eller får uppleva en verkan vars orsak vi kommer ihåg den finns igår eller kanske i förrgårs. Men det samma princip, det existerar också i ett mycket större kretslopp. Och det vill säga att vi kan skörda, så och skörda inte bara inom en inkarnation, men från inkarnation till inkarnation och också över flera inkarnationer. Ja, men det vill säga att du och jag skapar orsaker här och nu i vårt nuvarande liv, som kanske kommer att bli verkan i nästa liv eller 2 eller 3 inkarnationer i framtiden. Vi skapar själv vårt öde, men det betyder också att det som vi nu upplever som vårt öde, det är vi själv den enaste orsaken till. Antingen vi har skapat orsaken i denna inkarnation eller kanske i tidigare inkarnationer. Ja, men se i det perspektivet, är det inte någon människa som får uppleva något annat än vad hon själv är den enaste orsaken till. Här ser vi ett symbol av Martinus, han kallar genom invigningens mörkre. Och det är alltså Moses epoken. Men den går ännu längre tillbaka än Moses, ju helt tillbaka i djurriket. Men det är ju detta med hem och hat och öga för öga och tand för tand och krig. Men vi ser också här hur vågorna går från inkarnation till inkarnation. Och det vi ser här, ett levande väsen, och hjärtat symboliserar dess organism, det är att det mottar en sådan hämndvåg, vrede, hat, bitterhet, surhet från ett annat väsen.
Och de tycker att det är orättfärdigt, för det har ju inte sitt dagsmedvetande att det själva orsakat till det. Och därför har vi ju så ofta det förhållande till de andra att vi säger att det är hans skuld och det är hennes skuld och det är deras skuld. Och jag kan inte glömma, hon har sagt så, han har gjort så, jag hatar honom. Eller man går och har det inom sitt medvetande som surhet och som bitterhet. Så dessa mentala klimat, det är också kriget. Krigets tankeklimat. Och så länge man så det, så får man också skörda det. När Kristus talade om att förlåta och att älska sina fiender och de som hatar och förföljer en och så vidare, så gav han liksom ett stort slutresultat där, ett mål. Och det kunde människor tro blint på. Men så småningom som vi utvecklas och utvecklar vår intelligens och insikt på fler och fler områden och har överblick över orsak och verkan, så vill man också gärna veta varför. Och då är det en vidare utveckling av världsorderlösningen. Inte på det personliga planet med auktoritet som Kristus hade och som var hans uppgift. Men på samma gång också att vara exempel på, både genom sitt liv och på det sätt han döde, att man kunde hänga på ett kors och förlåta sina fiender. Men det Martinus känner sig som en uppgift, inte genom en personlig auktoritet och trädde fram själv och så vidare, men genom sina böcker och sina symboler, det är att visa uträkningarna till dessa slutresultat. Och det är detta, att vad är sådana som vi kanske kallar våra fiender? Det är väsen som är redskap varigenom vi får skörda något som vi själv någon gång har sått. Alltså är det absolut inte dessa väsen som är orsak till det. Det är redskap till att vi får uppleva en verkan av något vi själv har varit orsak till i det förflutna. Det är en undervisning. I Moses epoken, där var det logik, säger Martinus. Och det är du alltså för många ännu. Med öga för öga och tand för tand och angrepp och försvar. Men det nya i Kristus epoken, och det är med fridens början, det är att människor upphör med att angripa, men också upphör med att försvara sig. Det är ofattbart för många, men det är vägen, och det är vägen fram till fred. Men att något sådant också börjar skapa ett beskydd, det vet människor inte heller. Vad är egentligen ett beskydd? Många menar att vapen, det är beskydd. Men vapen är ju i verkligheten något man riktar mot sig själv. Nej, det verkliga beskydd, det ligger i människans aura, i människans kraftfälts vibrationer. För så småningom som människan inte mer är på våglängd med Moses epoken och krigsepoken, så förvandlar hon som karma. Hon såg någon annan, men på samma gång skapar hon vibrationer som inte mer är på våglängd med den del av hennes förflutna. Och då blir hon beskyddad. Det vi ser här, invigningen i mörkret, är det många väsen som är på väg bort ifrån. Ja, hela jorden är på väg ut ur det mörkret, bort ifrån det mörkret som molnen här symboliserar. Och det betyder ju inte kristendom som en speciell kyrka, som en speciell religion, men det betyder det princip som det var världsåderlösaren Jesus från Nazarets uppgift att visa människor genom sitt exempel, att kunna förlåta.
att kunna vara i ett tillstånd utan angrepp och försvar. Han slutade sig där till en rad av världsåterlösare som har haft betydelse för mänskligheten. Men det är ju inte väsen man ska tillbedja. Det är väsen som är gudomens organ. Han bad ju också själv till Gud och lärde människor att koncentrera sig på du som är i himmelen. Ja, men var är himmelen? Överallt i tomrummet, som inte är tomt, men som är genomstrålad av strålor och vågor. Det vi ser här är faktiskt jorden som är på väg in i sitt Kristusmedvetande eller kosmiska medvetande. Men den freden som då kommer att bli på jorden, den måste skapas via fler och fler jordens hjärnceller, och det vill säga de jordiska människor kommer in på den våglängden i sitt sätt att leva, att tänka, känna och handla. Och det är genom principen där att vända den andra sidan till, den mänskliga sidan av sitt medvetande, att förlåta. Men när man på samma gång också kan fatta att han som gör så, hon som säger så, den som har sladdrat om mig, den som har varit obehaglig mot mig, är redskap för något jag själv har satt igång. Och att på samma gång detta väsen där hon kan användas kosmiskt sett som redskap för detta, då är det baserat på att hon står på ett steg i sin utveckling där hon kan nämnas och göra det. Och man kan inte förlanga att om hon står på ett steg i sin utveckling här, att då skulle hon vara här uppe. Det är ju detsamma om man ville förlanga, kräva att ett barn på 7 år skulle handla och tänka som om det var 14 eller 20 år. Varenda väsen står på sitt utvecklingssteg just nu. Och ingen av oss kan i denna stund vara annorlunda än vi är. Men vi kommer att bli annorlunda. Och det som är väsentligt för oss när vi möter något sådant, ja, det är frågan om vi kan svara med en annan mynt, nämligen med början till freden. För det är det som småningom kommer verkligen och skapa freden i våra liv in i framtiden. Men inte bara i våra, men i hela jordmänskligheten, som då kommer att bli en riktig mänsklighet. Så det är många som säger ja, men allt det där som verkar lite spännande och för många kanske också allt för mycket utopia. Hur kan det förbindas med det praktiska, med politik, med religion, med vetenskap? Ja, men det kosmiska perspektivet har faktiskt både det religiösa, inte som någon speciell religion, men som det religiösa. Och politik, inte som en speciell partipolitik, men som världspolitik, fram till jordens förenade stater inom sig. Och också när det gäller vetenskapen, en bekräftelse av så mycket av det naturvetenskapen säger, ja, men på samma gång ett mycket mycket större perspektiv, inte bara som behandlar inte bara hur lagarna verkar i den fysiska materien och den fysiska natur, men också hur lagarna verkar inom de levande väsens medvetande. Tillståndet på jorden, säger Martinus, vill inte föra till att vi spränger sönder jorden med atombomber och andra fina tekniska vapen. För det finns starkare krafter bakom jorden än bara de jordiska människor som har arbetat med jordens och mänsklighetens utveckling genom många, många miljoner av år. Men när det gäller det praktiska
så är det så att hjälpen, det är miljoner av andliga väsen. Det religionerna kallar skyddsandar och änglar och så vidare. Det är inte något mycket mystiskt och övernaturligt. Det är väsen som inte har någon fysisk kropp, men som kanske någon gång tidigare har haft det på jord eller på ett annat klot. Det finns ju så många möjligheter i universum. Men när det gäller den utvecklingen här som vi är på väg emot, så är det en utveckling där människor börjar att bli mätta av krig. Men på samma gång är många redan beskyddade mot kriget. Och redan in i nästa århundra, även om vi måste igenom ganska stora svårigheter innan dess, då kommer det att bli andra förhållanden på jorden. Då kommer det, säger Martinus, att bli ett tillstånd där stormakter, som vi känner dem som Amerika, vissa europeiska stormakter, Ryssland, Kina och så vidare, de kommer att förlora deras makt som stormakter. Det ska inte vara någon som har vetorätt och bestämmer. Det kommer i en helt annan variation av de jordens förenade stater. Och där kommer de skandinaviska stater att spela en uppbyggande roll. Men när det gäller hela den förvandlingen, då ska vi inte där bli gripna av panik och bli stressade och fulla av ångest och så vidare. För då kan vi inte vara positiva och vara med och vara pionjärer för freden på jorden. Och därför vill jag i mitt nästa föredrag tala om medvetandets egen medicin. Komma in på hur mycket våra tankar och våra känslor spelar en roll, så att vi varken får psykiska eller psykosomatiska sjukdomar. Hur vi faktiskt har förmåga genom vårt tänkande, positiva tänkande, i starkare och starkare mån att förvandla vårt öde, att förvandla vår utstrålning också i förhållande till andra människor. Ja, faktiskt att bli en livs- och levnadskonstnär. Och det är ingen av oss som inte är på väg emot detta. Och det är början till freden. Tack för det kväll.